Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Ett väldigt litet paket ifrån Amazon faktiskt. Så nu fick de lite gratis reklam igen. Ja, ni har väl sett vad det här är i överskriften. Och varför köpte jag den just den här? Ja, det är nog den mest prisvärda man kan köpa faktiskt. Kingston... Ja, nu är det myggigt här igen. Om ni undrar varför jag sitter och viftar. Kingston A400 480 gig, en SSD. Jag ska sätta den i en bärbar dator. Jag skulle hjälpa en kompis att byta disk, för det var en gammal mekanisk som var utsliten, så den funkar inte bra. Och ja, det här är väl det mest prisvärda man kan hitta. Och angående priset då. $286 betalar jag för den här. Men om jag går in idag och tittar, nu när jag filmar det här, så kostar den faktiskt 304, så priset har gått upp lite. Men fortfarande, det är ju riktigt bra pris, och ja, det är inte så mycket orda om egentligen. Jag kan väl klippa upp den här kartongen och visa hur den ser ut i alla fall. Det är ju trots allt en unboxing om man säger så, men jag behöver faktiskt inte ens klippa. Bara vika lite så här så. Gick det att få ut den? En väldigt enkel SSD. 2,5 tum. Vanlig SATA-anslutning. Och sån här SATA-strömkabel. Så ja, det vart inte så mycket till unboxing det här. Men priset, riktigt prisvärd. Gillar ni prisvärda saker, fyndvaror, DMX, tokrea, allting sånt. Gå gärna med i Facebookgruppen om ni inte redan är med. Länken finns här nedanför. Jag tror nästan att jag lägger upp den här, och fast det inte var tokrea. Men den är billig, den är prisvärd. Helt okej, okay, ja. Så jag skulle varmt rekommendera den här. Och Kingston är ju faktiskt kvalitet. Så det var väl egentligen allt för den här gången. Kul att ni tittade, och ha nu en riktigt, riktigt bra dag. Eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!